Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i kapitel 9 och tittar på den blinde mannen som blev botad där. Och det här väckte ju stor uppståndelse bland fariserna då, eftersom det här faktiskt bevisar att Jesus är Gud. Så vers 24. De kallade då för andra gången till sig mannen och som hade varit blind och sa till honom: ge Gud äran. Vi vet att denna man, alltså Jesus, är en syndare. Han botade ju på sabbaten. Han svarade och sa: om han är en syndare vet jag inte. Ett vet jag, att jag som var blind nu ser. Då sa de till honom på nytt: vad gjorde han med dig? Hur öppnade han dina ögon? Han svarade: jag har redan sagt det, men ni hör inte på. Varför vill ni höra det igen? Vill ni också bli hans lärjungar? Och då, klart, då blir de ganska upprörda. Då snäste de av honom och sa: du är hans lärjunge, men vi är minsann Mose lärjungar. Vi vet att Gud har talat till Mose, men varifrån denna är, det vet vi inte. Mannen svarade och sa till den: ja, det underliga i detta är att ni inte vet varifrån han är. Och ändå har han öppnat mina ögon. Det här var ganska skarp kritik från den här före detta blinde mannen mot dem då som ansåg sig vara Guds företrädare och kunde inte svara på den här ganska infekterade frågan egentligen. Och vi vet att Gud inte hör syndare, men om någon tillber Gud och gör hans vilja, då hör han honom. Under denna tidsålder, och du pratar ju om vädrens tidsålder, har man inte hört att någon har öppnat ögonen på en som var född blind. Om denne man inte vore från Gud så kunde han inget göra. Alltså, mannen är väl insatt i det här med blindhet. Det är klart, han har ju fått höra från det han föddes att ja, du är född blind på grund av antingen din synd eller dina föräldrars synd. Och så svarar fariserna honom så här och säger till honom: du är helt hållet född i synd och du undervisar oss. Och de kastar ut honom. När Jesus hörde att de hade kastat ut honom, när han fann honom, sa han till honom: tror du på Guds son? Han svarade och sa: vem är han, herre, så att jag kan tro på honom? Jesus sa till honom: du har redan sett honom och det är han som talar med dig. Då sa han: herre, jag tror. Och han tillbad honom. Och Jesus sa: till en dom har jag kommit i systemet för att det som inte ser ska se och det som ser ska bli blinda. Och de av fariserna som var med honom hörde detta och de sa till honom: är vi också blinda? Jesus sa till dem: om ni vore blinda så skulle ni inte ha någon synd. Men nu säger ni att vi ser. Därför är er synd kvar. Tack så mycket.